Det ser rejält mörkt ut för klassiska sportklubben här. Södertälje får börja ladda om och en klassisk hockeystad och de kommer säkert tillbaka igen. Efter fyra raka säsonger i elitserien då så blir det Hockeyallsvenskan säsongen 11-12 för Södertälje sportklubb. Jävligt bra killar i lag och man vill dem så jävla gott. Men det är tungt.